Hej och välkommen till Livs Mindfulness. Idag tänkte jag ha bara lite förberedande information inför våra Mindfulness Challenge som vi ska ha här från och med 1 juli. Så från och med 1 juli så kör vi en meditation varje dag i 30 dagar. Precis som vi har gjort 2 år tidigare. Och jag är så taggad på att få göra detta igen. Det ska bli jätteroligt. För er som har varit med tidigare, ni vet att det blir som det blir. Och jag kommer ju själv att vara med och göra det. Även om jag ligger några dagar framför er för att jag ska kunna redigera och hinna få upp dem. Men jag tänkte, det som är nytt för i år, det är att jag har valt att göra en pdf-fil. Lite för mig själv för att få lite inspiration. Med olika teman för våra 30 dagar. Så jag kommer alldeles strax att visa hur och var ni hittar den pdf-filen. Den finns att ladda ner. Men eftersom att jag gör meditationerna själv så kommer det inte finnas tyvärr länkar på den pdf-filen. Utan den är mer för er som ett stöd. Liksom att ni kan checka av avklarade dagar. Och se eran, se hur det går för er. Ibland kan det vara skönt när man har liksom åstadkommit något och bara får checka av. Vissa tycker det är skönt och andra inte. Men häng med här så får ni se vart den finns. Ja, då börjar vi med att klicka oss in på hemsidan. livsmindfulness.se. Och väl där så går vi till fliken Mindfulness och ner till gratis Mindfulness på YouTube. Mindfulness Challenge juli 2023. Och här ser ni först en förhandsvisning på pdf-en. Så ser den ut. Och sen finns det en knapp ladda ner. Trycker ni på den så laddar ni ner. Och för er som var uppmärksamma så hann ni kanske se att det under fliken Mindfulness också finns en meditationskurs online i höst. Så jag tänkte slå ett slag för den. För er som kanske vill ha lite mer personlig feedback så är det under 5 veckor i höst som vi träffas varje söndag. Kika gärna på det. Men nu, här var i alla fall pdf-en. Där laddar ni ner den om ni vill ha den. Så där, då vet ni var ni hittar det. Jag vore jättetacksam om så många som möjligt av er också vill prenumerera på kanalen. Det betyder jättemycket för mig. Varje prenumerant betyder någonting. Och särskilt nu när vi är så nära 2000 så hade det varit extremt kul om vi kunde klara det under den här Mindfulness-challengen. Men annars är det bara att... om du har frågor eller så kring Mindfulness-challengen så skriv gärna dem här eller så mejla mig bara. Min mejladress finns i infoboxen här nedanför. Det var väl det för nu. Ha det så gott och så hoppas jag att vi ses och hörs och att vi peppar varandra och delar upplevelser med varandra här i juli månad på kanalen. Allt gott och trevlig midsommar. Hej då!